Välkommen tillbaka till ännu mer Super Mario Galaxy 2. Jag tror att det är del 15 nu. Och idag i den här delen kan vi nog lyckas komma till värld 6. I think so. Eller det skulle jag kunna gjort från typ första början att jag kom till värld 5, men om jag tänker så här, den här till exempel. Och sen så kanske jag lyckas få den. Och sen jag försöker klara allting innan jag spelar den här. So yes. That's pretty much it. Squeezers, där du vill run, precis. De heter alltid där du vill run. Och sen bossen, så jag kunde ju nästan ha rätt på första försöket där. Åh nej. Alltså. Och nu teleporterade jag mig bak dit. That's so weird. Jag fattar inte riktigt vad man tänkt där. Yay. You got the star. Okay. Fast nu var det väl inget mer. Fleet glide. Så där, den där. Nej men nej! Jag ville inte gå in i värld. Nej men liksom, I have nothing to do. I don't have enough star bits to go here. So I guess we can klara Bowser Juniors boom bunker. Bowser Jr.'s Boomsday Machine. Yay, så här är skrotet från Mega Hammer. Don't worry, it's broken. Well, there are still coming out one of those from there. Huh? Antagligen att jag måste kill these.
Or not. Well, how am I supposed to... Oh, I know, I know, I know. I think I know. We wanna get one of these. Oh, come here, come here. And we wanna get you the... Oh, there we go. This is the trick with Boomerang Bros. Or you just... Bling, bling, bling! Finns det inget roligt uppe på de här? Den här, ja, den var... Det var inget. Okej. Ultimate genväg. Det här är ultimate genväg. Nej, jag bara skojar. Okej, ja visst. Vi får skita i ultimate genväg. Det är ännu
det än så. Så att, liksom, att bara göra sönder det där glaset gör att, bara att göra sönder det där glaset gör att hela maskinen förstörs. Nice! Jag gjorde sådär för att, nu försvann den. Molnet. Nej, ja men det försvann den. Yay, we got the fifth grand star. A portal to the next world opened up. Pling. Oh, nästan. Det är så nära att jag kan göra den där flitglide. That's the fifth grand star. I had a feeling you could do it. Next up is the sixth world. And you know that monsters are going to put up an even stronger fight now. So let's get those posters and save your special one. Mm. The big fight awaits. The helm is yours, Captain. Me. Jag gjorde det lite för tidigt. Melty Monster heter den. Melty Monster. Ja. 1800. Okej, kolla spelen här då. Jag måste få en uppstå. Alltså det är mindre. Vad blir det? 63 stycken tills att jag kan få Fleet Glide. Melty Monster Galaxy. Här finns det också någon sån där chimp. Är inte det det som är där? Är det lila pulstars? Eller så bara ser de lila ut. Nej, de bara ser lila ut. Oj, vad det vibrerar när jag tar dem. That's the Melty Monster. And there's another Melty Monster. Lava waves. Är det inte de där väldigt varma tycker du, Mario? Of course. Men det var en flagga här har jag för mig. Yes. Yeah.
Men... men varför... Okay, there we go. Finally. Oops. Really? Ha ha. There's another melty monster. Ha ha. You tried to kill me, man. Oh my god, there's a frost! När väl går på dem... beware the melty monster! Yeah, beware the melty monster. Are you serious? For real? I mean, wow. Oh, there's a lot of melty monsters. That's a lot of melty monsters. But they kind of look like dragons. More than the regular melty monster. Oh, there's a regular melty monster. And I don't know again why I speak English. Oh, nice. Oh, remember, I just have one life. So I should be careful. Coin. Yes. Oh, there it is. Och så hoppar han över dit. Så kom jag hit också helt plötsligt. Blit. Aha, nu kommer den till sån. Ja, men nu har jag väl enough. Nej, det har jag faktiskt inte. Då tror jag att vi kan fixa det genom att göra så här. Går upp hit. Oh, come on.
och äter lite Yoshi-äpplen. Så när man tittar här så ser man utanför där. Lumali, Lumabop, welcome to the Luma shop. Aha. Ja men det var ju dumt. Ja men va. Starbits, starbits. Ja men gud vad tänkte jag med. Nu tappar jag ju massa. Ah, dumt. Nu ska jag bara kolla. I need to get some more. Maybe I can get some here? Or not? Okej, okay, jag spelar bara någon snabb bana så att jag får... Jag spelar bara, alltså det är så lite. Ah, ja. Jag ska bara spela någon bana lite snabbt så att jag får lite starts. Nej, jag bara skojar. Jag bara skojar. Kom jag på att jag gjorde? A stroll down rolling lane. Men det blir Rock Mario här, va? Okej. Okay. Oh my god, det är jättemycket starts här. Nice. Där. Look. Här får man, här är secretstjärnan. Yay, it's the chimp again. Nu, och så boom. Och så rakt. Och så rakt. Och så rakt. Fast jag missar igen. Ja men det tar om, det gick ändå. Den där snurrade lite väl fort. Oh, ja. I won! Jag fick inga starbits av det här, men jag kan ta det. På den vanliga skönen. Eller någonting nu. Men nu kommer jag få massa starts. För jag såg att det var jättemycket där på det. Okej.
anledning så många. Vänta, kommer jag att få massa av att bara förstöra dem här? Yay! Naja. Nej, ta den här med. Nej, det här är inte så mycket med multi-monster att göra direkt. Nej! Oh yes. Och då måste man... Så. Alltså jag körde den här så många gånger så jag fick typ 500 av slaget. Och det är nice. Titt. Men inte lika många kom. Nej, jag borde inte take a break, Captain. Nej. Så, tack för det. Titta här. 60 och jag har 89. Och sen så, den som är där har jag också, för man såg det sen när jag scrollade through, jag kan köpa den här istället. Nej. Så nästa säger också en sån, och det stod att jag hade råd med alla när jag så scrollade genom världen. Så här liksom typ. Titti, okej. A new galaxy was born. Fel på min dansa. Hej och välkommen till SVT Nyheter Öst. Va? Det tror jag. Blizzard's Wild Battlefield Glide. That's nice. Man måste väl flyga genom alla sådana där jobbiga saker. För att få skämtar kommit medaljen. Men! Let's glide. Not easy, nej. Oh, there's a multi-monster in world number 4. It's a multi-monster. There are multi-monsters in world number 5. Look at that. Ja, man skulle ju följt den där. Oh my king! Hurry! It's closing! Well, I want to get these.
Och så klart missade jag ju skämtar på medaljen, så då måste jag ju ta den med. And you've already seen this, so I'll see you when I got the gold medal. Okej, nu måste jag ta den också. Yes! Det är mycket fortare här. Alltså man flyger mycket fortare än på Wild Glide. Mamma! Bök! Oh yay! Jag tog inte... Ja, det orkar jag inte göra nu. Ge mig en annan gång. Så nu fortsätter vi på värld 6 istället. Well, I can't go this way, so we have to play Clockwork Ruins Galaxy. Time for adventure. Time. It's clockwork. Ruins. Time for adventure. So funny. Wow. On the first try. Alltså det var bästa death ever. Oh, pro skills. Var det skämtar kometen här då? Nej, det är helt säkert att den är här. Just här. Amen. You have to, you gotta be kidding me. Are you serious? Secret time. Men jag pallar inte ta den nu. Oh.
där var ultimate genvägen då. Så, now the gravity is on this side. The gravity goes here instead. Oops, not good. Go this little shortcut here. Oh, did I have a small one? Åkte på en osynlig ramp i slutet där och sen bara trillade de ner. Nej, det gick. Close. Look at that! Gaga! Brev! Kan det vara from the chip? Yes! Till Honey Hawk Galaxy. Well, det där får jag göra i nästa episod. Nu ska jag bara... Titt! Vad behövde 60 och 65 och så någonting där. Throwback, den här är faktiskt från Super Mario 64. If you didn't know. Oh well, that's it för den här videon. Och mm.
Jag ska inte vara motorcykel. Hej då!